Maria Orell från Motala har tagit steget och gjort sin livsstil till sitt arbete. Via sina sociala mediekonton inspirerar hon sina följare att skapa sina egna och vardagliga äventyr. Något som är en viktig del av Marias personliga resa. Min kärna är att jag inte har någon stor ekonomi och därför så använder jag min fantasi till att ändå lyckas skapa mig äventyr eller en upplevelse. För mig är ju spontanitet jätteviktigt. Att inte veta i förväg hur det ska bli eller vart jag ska gå. Och sen vet jag också att oavsett hur jag mår så mår jag alltid mycket bättre av att ha gjort mitt äventyr än att ha stannat kvar hemma en hel dag. Om jag ska analysera varför jag håller på som jag gör så tror jag att det är mitt sätt att jag tidigare inte känt mig fri. Och nu så har jag något väldigt stort behov att på något sätt leva fullt ut och välja mina egna äventyr. Så att jag på något sätt tar igen det som jag inte haft innan. Kallbad är ett bra exempel på hur jag har hanterat ångesttankar som bara snurrat runt och runt som inte går att bromsa. Det händer väldigt, väldigt mycket i kroppen, mer fysiska känslor i hur kylan möter min kroppsvärme egentligen. Känslan under tiden bryter tankemönstret. Hela stämningen egentligen för en dag kan vända genom ett kallbad. För den som följer Maria på sina sociala medier så är det nog svårt att ta miste på att cyklingen är en stor och viktig del av hennes liv. Men med cyklingen vill hon också inspirera fler att njuta av sin omgivning. Att resan är målet, inte tvärtom. Det är synd att man inte kan förmedla dofter i sociala medier. Den har varit fantastisk, liksom sirenhäckan när man åker förbi. Hur de blandas liksom och sen de bryts av med ett rapsfält till exempel. Tänk på den här. Förmedla den vidare. Liksom, fatta, det här får du uppleva om du åker ut och cyklar och inte ligger där, utan där. Lyssnar jag till exempel på en riktigt skön låt och cyklar under tiden så kan jag omöjligt låta bli att försöka liksom dela med mig av den, för att det är så fantastiskt kul att ha få fler som ler som jag gör när jag cyklar.